vakna och god morgon. Det är torsdag morgon och här är er egen lilla veckaklocka. Den gapiga italienska kocken. Idag ska vi göra riktigt, riktigt bra vardagsmat. Går supersnabbt att laga. Enkelt, gott och nyttigt. Vad kan jag säga? Perfekt. Vi har potatis, vi har paprika, fyra olika färger, mest för att det är snyggt. Rödlök, salsiccia, färsk salsiccia ska vi ha. Oregano och vitlök. Vi börjar med att hacka potatis. Hacka potatisen i små bitar. Det finns ju massvis med saker som gör den här rätten till en riktigt bra vardagsrätt. Den är god, den är nyttig och så är det lite disk. En ugnsplåt bara. Rödlöken skär grovt. Vitlöken ska krossas och spridas ut. På med paprikan. Det är viktigt att, det liksom, att de ligger utspridda. De får inte ligga på varandra för det blir inte ordentligt genomstekta. På med oregano. Salt. Sen ska den in 10 minuter i ugnen. 220 grader. Sen ska korven på. Härlig doft från det här. Nu ska korven på. Salsiccia är det. Färsk salsiccia. Det finns torkad också. Det finns ju massvis med olika italienska korvar. Kända sig är väl salami, soppressata. Det har många olika. Där är salsiccia. Passar alldeles utmärkt, men det måste vara färsk. Bara bing, bara boom. Salsiccia al forno klart. Grym vardagsmat. Snabbt, enkelt, lite disk. Nyttigt. 35 minuter från start till mål och man behöver inte stå och titta när den är inne i ugnen. Receptet hittar ni på mittkök.se. Har nu en riktigt, riktigt, riktigt underbart torsdag. Grande bara.